Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racketcenter i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad. Då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport vårt hockeymagasin här. och... Eh... Två gäster som vanligt och det är inte vilka som helst heller. Utan det är Roger Johansson, välkommen. Tackar. Thomas Rundqvist, välkommen. Tackar. Läget så här när vi börjar och ja, vi har en månad dryck kvar till jul. Det där. <laughs> ja. Eh, ja, vad ska man svara på det? Det är väl eh, ömsom vin, som vatten. Vi kommer väl, vi ska väl ha lite genomgång här får vi se vad vi kommer fram till. Roger. Ja, ganska skönt med ett break. Det har varit lite för mycket ont i magen så att eh... Kan man slappna av lite? Ja, vi rullar igång här direkt. 14-placerade som jag. Nu kommer mitt tips först och sen så kommer det faktiska, var de ligger. Då och det, det är inget konstigt. Här. Jag timmar och 14 och det är 14. Det är ett allsvenskt lag. De kommer upp med de spelarna som gjorde lite poäng på sidan av Dalén förra året. Det, det räcker inte till här. Nej, nej, men så är det ju. Vi var väl rörande överens om det i, i höstas. Och det är ju som du säger, tappar man sina bästa spelare och sen inte riktigt lyckas med, med rekryteringen så... Det är väl kvitto. Ja, plus att de har inte de ekonomiska musklerna heller att och, och, och tävla med, med de andra lagen och få de bästa spelarna. Så att, eh, inga konstigheter. Väntat. Vi ja. är överens om den 14 platsen där. 13, Oskarshamn, jag tippar om... eller ja trettonde tippar jag Oskarshamn. De ligger sjua, så alltså en utav Årets sensationer får vi väl säga, eller bra, bra lag. Fröberg har lyckats igen, Brunnas och Zohorna bland annat och, och några stycken till Kanatta i mål som var med tidigare. De har fått ihop det lite grann i Oskarshamn igen. Absolut. Fast de tappar Boma och Werner. Ja, det är en stor eloge till, till Fröberg som hittar nya spelare hela tiden som man inte kanske har hört talas om en, en gång. Både tjeckerna där och men även nya transatlanter de eh, gör det fantastiskt bra med små medel, måste jag säga. Mm, jag ska säga? Ja, han plockar Karlqvist som är skyttekung i Allsvenskan. Han redan gjort 10 eh, är Fantastiskt bra. Men jag har dem ganska högt heller, som inte jag missminner mig. Och jag sa att de kommer ha ett fruktansvärt bra powerplay. Och det har visat sig att de är bra. och De är giftiga. Och, eh, tidigare så vann de ju faktiskt bara nästan på hemmaplan. Mm. Men man är ju lika bra på bortaplan. Och, och, eh, eh, ro roligt att kolla på dem också. De kan vara med där någonstans, sjua. Ja. Absolut. Ja, vad fint Det finns ingen anledning att tro att de ska gå som ett sänke i tabellen. Utan jag tycker de har visat att de kommer definitivt vara med och slåss om slutspelsplatserna. 12 mm. eh, tippar jag Djurgården då och de har en plats för dagen då. Sparkade Barry Smith, problem med skador, kommer lite efter, får hem William Eklund nu då. Och sen är det ju här Josefsson-bekymren som vi får räkna med kanske blir hela säsongen då lagkaptenen är men Eklund på väg hem och sparkar Smith, vad tänker du där, Ragge? Ja, men vi hade väl en tanke på att det kan bli en tuff säsong för Djurgården och jag tror att den kommer bli tuff. Och det är ju samma där, att det är inte bara för att William Eklund kommer hem så kommer det här att lyfta sig. Jag menar, visst, det är en jätteduktig hockeyspelare, men eh, den omgivningen som han hade nu när han lyckades i San Jose kommer han inte ha i Djurgården. Men visst, han kommer göra sina mål och allting, där, men eh, jag tror att de kommer få det tufft. Djurgården som både Ragge och du Thomas har spelat väldigt mycket tuffa matcher emot genom åren. Vad tänker du? Ja, det är ju inte det Djurgården är van vid, det är ju helt klart. Men det... Eh, med tanke på vilka skador de har. De har ju några bra backar där också som eh, högström, bland annat. högström bland annat som eh, långtidsskador och det är klart att det, det, det visar ju sig förr eller senare. Sen kan man väl ha lite åsikter om eh, Barry Smith rekryteringen. Det var, väl, tycker jag, en liten konstig rekrytering. Men, eh, Ja, det är som det är. De, de kommer att få det tufft, men jag tror att de kommer att klättra ett par placeringar i alla fall innan det är slut. Vi mm, någonstans där nere bägge två. Absolut. Ja, elva tippar jag Brynäs, ligger tolva och jättebesvärlig säsong kommer de ifrån. De har ju jag har handlat på det mesta här, har en finsk tränare, manner. Rudin är ju en fantastiskt bra, hockey. de har en del bra hockeyspelare men helheten känns inte som att man räcker riktigt än. De jobbar ju på något nytt också här när de försöker komma tillbaka. Ja, med fjolårssäsongen i färskt minne så, så klart att då, då ville de nog <laughs> bli tvingade till att förändra en hel del. Men nej, jag tror inte att de kommer att klara att alltså, gå, de kommer att, att bli parkerade där nere. Sen de, de kommer att få det kämpigt. Ja, jag, jag tror inte heller på Brynäs. Jag tycker att yes, man har ett gäng bra spelare. Men eh, många spelare är skadebenägna. Med Bertilsson och några till. Eh, man har inte fyra femma som kan kväll efter kväll leverera. Man, man kommer studsa upp några matcher här och där. Men över en, en lång serie så, ja, så kommer man vara där man ligger på ungefär. De har tappat de senaste åren och det får de betala för nu. Ja. Tia Linköping, jag tippar om 11. Lever fortfarande högt på Little och Ljung. De var lite sent igång här de två killarna. De var bra målvakt i Högberg har de fått in. Och, men det, det, det räcker inte riktigt. Det känns rätt så blankt. Några transatlanter som inte gör någon större skillnad. De, de kommer få kämpa där nere. Ja, men däremot har de spelat bättre, och som du säger, Ljung. Och lite gör det bra. Jag menar, de är ju bäst varje kväll i stort sett. De eh, har väl tagit lite poäng på slutet, så att det ser lite ljusare ut för dem. Men det är samma där, över, över en, en hel säsong så, så tror jag inte de kommer klättra nämnvärt. Nej, de är ju beroende av ett fåtal spelare. Så, och Det har vi ju sagt hela tiden, att de måste vara bra för att de ska klara sig. Och de hade en tuff start och då låg de det i botten också. Nu har de börjat röra på sig lite grann och då har de tagit någon placering i tabellen också. Så att Det är ganska tydligt men det är inget Nej. Nya tippar jag Leksand. De ligger trea nu, det var ett av de lagerna som jag var längst ifrån på. Uh, blev jag av med, med de två, två käkarna, Rivek och Selareck och då tänker man det att nu sjunker det, och det tänkte jag en del. Men fått in och bland annat, och fått allihopa och tagit ett steg där de var goda lyfter i, i det omklädningsrummet känns det som. Så att, uh, med där uppe nu, bredare lag. Absolut, och jag tror den viktigaste rekryteringen de har gjort på många, många år, är var nog Björn Hellkvist som uh, han har ju verkligen fått liksom, sätta sin prägel på laget och de har säkert handplockat spelare efter hur han vill bygga laget och så där också hur han vill ha det. Eh, imponerande hur de liksom fyllde de här luckorna efter Rivik och, och eftersom de var så eh, dominanta i fjol. Men de har ju också lyckats att utveckla många spelare. Titta på Kalle Schelin, han, han var i Västerås för ett par år sedan och blev utlånad och sparsam med speltid. Nu är han på Tre Kronor. Ett bra exempel. Och de har ju några forwards där också, Heinemann och vad de heter allihop där. Så att det, det är också någonting som är viktigt att ens egna och de unga kan fylla på och ta en tröja. Det, då ser det genast lite bättre ut. Mm, det roligt till Leksand nu. Men det är klart det och med det som Thomas säger om Hellkvist. Jag har ju själv spelat till Leksand, jag vet ju hur starkare det gamla gardet är som man pratar om att det var bättre förr. Jag kan nog säga att Hellkvist skiter fullständigt i det, vad som händer utanför och hur det har varit. Han är i nuet. Så han är säkert lite obekväm uppe i bygden på alla sätt och vis. Va? Men det är hans väg. Och den har ju lyckats. Kommer det att vara det? Det är ju trean, nu kommer det hålla någonstans uppe tror ni? Jag tror ju, jag tycker de, så bra är de ju egentligen inte men de matcherna jag sett dem, det är fantastiskt bra. det spelar ingen roll om det är första femman eller fjärde femman som är inne. Så jobbar man som ett lag, alla fem vet exakt vad man ska göra kväll in och kväll ut. Det är imponerande. Du håller med där Thomas? Att det kan ja, vara det är absolut. Jag, jag, en, kanske inte de, de kommer att sluta topp tre, men de kommer äh, definitivt att sluta topp sex. Det är jag helt övertygad om. Åtta mm. Malmö, tippar jag tia. Fick in Karl Söderberg, har eh, ju varit bra där hela tiden men nu, men det har ju inte funkat riktigt. Man fyller på med Händemark, Peijärvi. Sen får de en sån klockren förstärkning här nu när det är det som opereras här i somras. Eh, Målvakten då, som, ja, han, är ju, han är ju en i stommen där. Det är ju en Malmö-kille Malmökille. Jag, jag tror det kommer klättra, Malmö. Ja, jag håller med dig. Jag har egentligen bara väntat på att när ska det lossna, men Det har inte riktigt lossnat för dem heller. Som vissa andra lag som vi kommer till. Så att, men de har en tro på vad de gör. De signar Fagevall nu i dagarna till ett nytt kontrakt. Ena dagen läser man om om man sitter löst eller inte, men Sylvegård sitter lugn i båten. Han vet att det kommer bli bättre, så att nej, de är ganska trygga. Malmö? Ja, det är lite det tycker jag. Är... Forwardssidan ser ju väldigt bra ut. Backsidan är jag lite tveksam till. Men nu får de ju in Alsenfelt och när han är varm i, i kläderna var igen i så, ja, så är det ju en, en fantastisk målvakt som kommer att vinna några matcher åt dem. Så att det, eh, men de kommer väl bli ett mittellag mittellag Ja. Ja, sjua Örebro, tippar jag sexa, har ju varit lite trögt igång här och eh, har ju fått satsa på några Ekström, här killar som egentligen kanske inte var etablerade men som att man lever fram här nu då och det, det är ju Värdefullt med spelare som blir bättre under säsongen under tiden man har hos dem. Då var man, eh, framtiden på, på Örebro? Ja nej, men det är ju ett måste att eh, några tar kliv i rätt riktning för att eh, det är klart att får man lite skador på de tilltänkta förgrundsfigurerna så klart att då måste någon annan kunna fylla den rollen över en säsong för att det ska bli bra. Men, men jag tycker de gör det bra i Örebro på något sätt. De... de Fyller på med lite yngre, som Leo Carlsson där också som kommer in och de vågar spela honom och han gör det bra. så att, eh, Lite ojämna har de ju varit men... men eh, jag tror det, det blir väl ett mittenlag till sist. Ragge bro. Ja, mittenlag. Eh, tycker väl inte de är jätteroliga att titta på och eh, inte snygga tröjor heller för den delen. Eh, <laughs> eh, Skickar lagkaptenen till Djurgården också. <laughs> ja, Undrar varför. <laughs> det är något som vi aldrig får reda på kanske. kanske. Sexa tippar jag Skellefteå, ligger femma Det är två bra målvakter, Lindvall-Strassmann, som vanligt Möller Lindström, men man har fått några bra transatlanter och generellt, Oskar Nilsson där som de tog över förra året, ja, men det är återigen så, så är det med det på något sätt, Skellefteå. Ja, jag hissade varningsfrank för Skellefteå i höstas och jag, jag, jag gillar det jag ser om man säger så, hockeymässigt. De, de, bra målvakter som du säger, de krigar till sista sekunden. De offrar sig och de fick in bland annat också där, som är Klaskier, viktig för ja. dem i, i powerplay och så vidare. Och de levererar. Sen har de ju hittat några transatlanter igen som, som eh, är bra och, och levererar poäng. Och så där. Så att jag, jag tror att de, de, de kan gå hela vägen. Då, då måste jag fråga Ragge här som har bra koll. Eh, Deras transatlanter fungerar, men det är sällan transatlanterna fungerar i Linköping. Vad, vad beror det på när, blir det, när man inte får in dem rätt? Transatlanter gillar snö. <laughs> ja. Fortsatt Skellefteå, vad tänker du? Nej, Överraskande bra tycker jag. Ähm, jag Visst Möller linström, Lindström, men det, det är många av de andra som också kliver fram. och Tappar ju äh, mycket pulver hela i sommar. Äh, jättemycket, men de har hittat rätt. Äh, Robban är ny som tränare. och nej, Det flyter på där uppe. Men målvakterna har varit väldigt bra för dem. Äh, vissa matcher man har sett, de kanske inte har varit på topp Skellefteå, men de har stått på huvudet där bak och ger dem tryggheten och ger dem chansen varje kväll att vinna matcherna. De tror ju på sitt spel också. De, de är ju lite, tycker jag, lite speciella. Det de, de är hundra knyck hela tiden alltså. De offrar sig helhjärtat och eh, intensiva. Som jag tror eh, kommer upp till Skellefteå det är inte lätt alltså. Uh, Femma tippar jag Växjö, ligger i fyra. Rosén, Jynge naturligtvis dominerar det där. Joel Persson, mycket, mycket bra back där. ingen upp i 90 procent Det känns det väl att det finns lite mer kvar att, att göra med Kallnins då och Åman uh, här. Vad tänker du? Vi kände ju Växjö som ett stabilt lag. Ja, då, de har väl haft kanske den bästa målvakten också, med, med Viktor det det är klart att eh, det, det, det är ju ett måste för att kunna gå hela vägen. Men jag tycker ändå att de gör det förvånansvärt bra. Man trodde ju när de tappade Folin också, och så vidare att det skulle märkas mer. Men, men eh, samma sak där. De, de, de har sitt spel. Det är inte det snabbaste laget men de eh, mal sönder motståndarna på något sätt. Och de, Bra defensivt, bra powerplay. Då kommer du långt. i De vet ju vad de ska göra varje byte. De spelar exakt likadant, hemmaplan, bortaplan. Och det som Thomas säger, är att det kanske inte alltid går så fort. Va? Men eh, många smarta hockeyspelare har de. Eh, mm. Och Sam är bestämd att gör du inte jobbet så spelar du inte. Va? Och, jag menar, Bara kolla Olle i som, som kanske var lite överallt och ingenstans eh, när han var här. Har ju gått som tåget i Växjö och har funnit en roll ganska snabbt på ett väldigt bra sätt. Va? så att eh, Någonting gör dem riktigt bra. Mm. Vi kommer att vara med där uppe ja. Eh, fyra tippar jag Luleå, ligger åtta nu. Blir av med en spelare rätt tid här som jag tycker är oerhört bra. En finne som heter en bra att lira, stenhård. Eh, har väl inte riktigt kommit igång i år han Lassinantti borta, men det ersätter man med Valstedt på målvaktssidan. Men tog in en tung back också då som, som kanske kan spela 25-30 minuter per match till och med, i där en finne. Vad va, va, tänker du på Luleå? Det, det, det är ett lag som ska vara med länge. Ja, de lever mycket på Fröberg, Kinnemin och Omar givetvis. Sen kanske inte de har fått eh, utvecklingen på en del andra killar som de har fått eh, de andra åren. Jag kan väl säga att jag inte sett Luleå jättemycket. Men ja, jag tror inte de är så pass bra i år. Jag börjar också lite knackigt, vunnit lite på slutet. Va? Så att, ja, jag vet inte, jag tror inte lika mycket på Luleå som vad du gör, Helos. Ja, jag tror definitivt att de skulle vara ett topplag och att de skulle fortsätta lite grann där de slutade i fjol. Eller liksom där de visade i fjol, men det har de ju inte gjort. De har ju haft lite skador och, och de ändrar lite lag, kommer in lite nya spelare och sådär. Så men ja, de ser inte riktigt ut som de har gjort de senaste åren. Det är ju möjligt att de Kanske börjar tröttna på Bulans krav också, jag vet inte. Men... Ja, jag tänkte ju säga är Bulan har varit där några Tröttnar man på tränare eller? Ja det kan man göra. Det... alltså har man, har man samma lag och i liten spelar rotation och samma coach klart att då vill det till att coachen också utvecklas och, och så vidare. Kommer med lite nya grejer med jämna mellanrum för att det ska funka, tror jag. Ja, man har ju inte älskat alla sina coacher, det måste jag erkänna. Va? Och har du en coach som Thomas säger suttit för länge, då måste han också utveckla sig på sitt vis. Nu vet vi inte någon av oss hur, hur Bulan jobbar och om han har ändrat sig eller om han kör sin linje. Och klart har det varit några år eh, hos Bulan och kanske hamnat i, i fel fack så... ja, då är det inte så lätt att leverera. Och några spelare kanske är där just nu och då ser det ut som det gör vissa matcher för Luleå. Ja! Trea tippar jag Rögle, ligger tvåa. Eh, Abbot-bröderna där naturligtvis. Och de, de verkar ha hela Ängelholm och en bit in i Helsingborg med sig. Det gör mycket rätt för tillfället där. De är de nog säkert bra på att också, tänker på matcherna. De, det är någonting där, de blir av med jättebra spelare här utav sina bästa men plockar in och det bara rullar på igen. det de ser glödheta ut tycker jag. Ja, åker bra skridskor och, och sen i det första perioderna. Eh, är vi oftast vansinnigt bra nere i Ängelholm och har alltid varit. Jag brukar säga att det spelar ingen roll vilket lag som kommer dit på besök så kommer de bli överkörda. Om det så är New York Rangers eller Troja-Ljungby eller vad det nu kan vara. så eh, Imponerande. Hitt, Hitta spelare som kliver fram. Som växer. Kolla Eketal Jonsson nu. Man tappade bra backar. Nu har han blivit den nya sheriffen i laget. Och, ja, de gör det bra. Mycket bra. Mm. Nej, det är bara lyfta på hatten. De, de gör det jättebra. Och Först att de... man Cody Curran och sen Jelin. på ja, två säsonger. Ja, man, man trodde väl att det kanske skulle komma en reaktion. Men eh, där har vi inte sett någonting av än. Jag tycker de har en väldigt härlig mix i laget också. Med eh, många olika spelartyper och man, man utnyttjar dem på rätt sätt. Det både hårt jobbande eh, spelare och det finns eh, finesserika spelare. Så att, det, det, nej, de... de, de jag håller med dig, man blir imponerad av hur de får ut mycket av laget. Det kommer med länge? Absolut. Ja, jag var tvungen att tänka det, här, men ja. Frölunda tippar jag tvåa, leder serien nu. Lash naturligtvis, för att ni inte glömmer. Sheriffen Folin där bak. Har lyckats med Tomkins också som målvakt där. Och, Spacek och, och, och då har ju resten vaknat till. Ser oerhört bra ut Frölunda. Det, det är dagens favoriter. Ja, det är det ju. Det, men det är ju två världsspelare man fått in där i, alltså i SHL mått med Folin och Lash. Det är ju, och de levererar. Det är klart att det, Jag trodde faktiskt inte att Lash skulle hålla den nivån igen när han kom nu. Men det, ja, det är ju imponerande alltså. Han, han styr det där med järnhand vad jag förstår också. De säger ju det själva att han håller på att peta en decimeter hit och dit på hur de andra ska vara och sen levererar han passningarna. Och sen är det ju oerhört värdefullt att ha en sån som Folin. Den typen av spelare alltså. Det är... Ja men är för andra runt sig bättre också. Ja visst men alltså i egen zon. Det är... Har du ett bra försvarsspel och en skrift tillbaka bak då, då har du mycket vunnet. Nej, Imponerande. Eh, Sättet de jobbar tycker jag är... De ser oerhört bra tränare ut alltså. Eh, jag tror kravbilden är stenhård. Mm. Eller jag vet att den är... Kanske på eh, finns inget ställe som har den kravbilden. Eh, men att göra det år efter år. Eh, vissa spelare som vaknar till liv plötsligt igen. Som man trodde att nu är det nog slut. Eh, det är starkt. Mm. Mm. De har fått upp produktionen mm. nu. Ja, mycket. Ja, sen har mycket. Ju, som Lasu kanske går mot en av sina bästa säsonger som man trodde hade somnat in lite grann. I. Fattas bara att han Sundström vaknar till också. Då, <laughs> då har det fullt magasin Men du, där nere. Liksom, man, man pratar ju om hur viktigt det är med kärnspelare som drar laget. Och jag menar, Har du ju Joel och Max Friberg och Lasu och eh, några till. Så Ja, Nu kommer Folin in där Göteborg också. också. Som, ja, så att, nej, de, de får vi räkna med. Mm. Absolut. Då kommer vi till det här laget som jag, jag tippar då, och Det är Färjestad och ligger på nionde plats. de har misslyckats mest med eh, till den här gången. Då. och De lagen vi har pratat om, med Frölunda, löglo och något mer lag där uppe. Det är inte känts som att eh, Färjestad har varit nära dem eh, när de har mött dem. Det känns inte som att de är där riktigt för att kunna slå de bästa. Nej, nu ska jag hylla mig själv. Jag sa att det här kommer att ta tid. Eh, men det kanske har tagit lite väl lång tid. Eh, nej, det... Vi kan inte säga att det var en bra höst. Då ljuger vi. Eh, en, en stor besvikelse, eh, givetvis. Eh, Spela inte den hocken jag trodde vi skulle få se. Vissa kvällar så åker vi omkring och slår massa flippmackor och tappar puckar. Nästa gång så flippar vi bara ut pucken i mittzon. Jag har inte hittat den balansen i spelet än. Tomas? Nej, det, vi trodde väl efter fjolåret och, och allt snack som har varit att man skulle få se ett annat Färjestad i år. Jag tycker man började bra den matchen i Linköping. var jag jätteglad över och, och efteråt. Det var ett försvarsspel som var aggressivt. De gick snabbt ut satte press i, i hörn och så vidare. Bra markering, kontrade blixtsnabbt. Fina spelvändningar och så, och som de fick betalt för. Sen på något sätt så successivt så har det bara dött ut. Och nu är man inne i det där hjulet igen där man var i fjol med ett försvarsspel som inte funkar om man ska vara ett topplag i SHL. Eh, det kommer skador, man mixar det med laget. Så, nej, det är, Jag tycker det är synd. För det finns material men man måste ju... Vi har precis pratat om lag där deras bästa spelare levererar. Och det är så, man vinner och man förlorar med sina bästa spelare. Och då måste de höja sig helt enkelt. Mm. Så är det. det var ju i, i våra här när det... Till i sisen började, det var ju jackpot för Jakobsson. Han fick ju allting som han ville ha hemma och det pratas om realfärgsta och allting. Var någon, lutar man sig tillbaka? Eller? Nej, men försäsongsmatcherna var ju där Sen som Thomas säger, sen började man ju serien bra. Frågan var, att gick det för bra så man, blev, man slog sig för bröstet att det här kommer bara att rulla på. Och så börjar man tumma på saker. och så eh, Vissa spelare kanske inte levererar och, och så blir det lite oro i laget. Och, och Sen har man gjort lite bra perioder emellanåt, tycker jag. Men man har inte fått betalt. Och så har man istället tappat den matchen och tappat den och då tappar man självförtroendet. Och, eh, och där är vi nu. Eh, så att eh, men räddningen med kan inte bli värre utan det är så mycket eh, kvalitet i den här gruppen så att eh, jag hoppas och jag tror att eh, det kommer vända. Men det kommer krävas ett jävla hårt jobb, ursäkta att jag svär men eh, det måste ske. Thomas, vi pratade ju om det här senast och jag vet ju att du är på den, att en ska inte gå ut och säga att den ska vara på torget och säga att den ska inte höja den här eh, anspänningen som kanske är. Kan det ligga någonting där tror du? Nej, men det är klart att det hjälper till och, och öka pressen. Och, eh, jag undrar om de har haft en, en eh, förberedelse på att det skulle kunna gå så här. Ibland måste man ju ha en beredskap för att det kanske inte kommer att gå som vi tror. Och då, då, då får man ju inte liksom, eh, bli livrädd och, och hamna i källaren för det. utan då vill ju till att ja, men då får vi gå över till plan B lite grann. Som, så att ja, man är medveten om det på något sätt. Men, det, ja, men då, då, då måste ni ju ändra resonemanget och ändra målsättningen. Absolut! Nej, men jag, jag, jag sa Under det resan? Det. Ja, men jag sa det i höstas att jag tycker det är fel att gå ut och säga så i media att vi ska till torg och alla kommer hem för att vinna och sådär. För det, det är lite komplext med lagidrott. Alltså, det är mycket som ska kugga i. Men det som gör mig lite orolig det är ju att de, ser, de blandar så att det går lite så här, det är ju klart att det, det gör det ju på en säsong. Men det får ju inte gå så här. Att man är... Äh, lägstanivån är alldeles för låg. Och, och, och det blir, ja, blir förlustgaranti då nästan? Ja, alltså... Man säger ju att ju framgång föder framgång. Ju mer du vinner, ju, ju mer växer tuppkammen och ju bättre spelar du och ju mer framgång har du. Men det är precis samma sak i åt andra hållet. Ju mer du förlorar ju mer, ju tuffare blir det. va, Men det som gör mig lite orolig det är ju att man inte får bukt med försvarsspelet och man, jag tycker de ser lite trötta ut ibland. De orkar liksom inte. Ta Djurgårdsmatchen till exempel. De led, leder komfortabelt och man ska stänga den matchen. Då klappar man ihop som ett korthus och torskar. Alltså det, det får inte... ja Stora försvarsspelet vad säger du? Det, det är ju ändå... Man försökte ju, vi såg kanske mot eh, Luleå där borta där man i princip, om vi ska prata fotbollsspråk här, parkera bussen men då har mm. man bara fem skott på mål på, på två perioder. Då blir det åt andra hållet istället. Ja, det är det jag menar, ena dagen så är det allting framåt och sen nästa dag så är det ingenting. Eh, nu vet jag inte vad budskapet är, eh, eller vi vet ju inte vad budskapet är alla gångerna men, men just det är som Växjö gör varje kväll. Det går inte fort, men man gör jobbet. jag gör det här jobbet. Mm. Vi har inte hittat dit än. För man vet inte, vad händer idag? Vilket lag får vi se idag? Är det vi kavlar upp armarna och kör eller? Ja, går det så går det. Eh, och den identiteten, den saknar jag. Och sen när man tittar på laget. Ja, Linus Johansson, Nygård, Viksten. Uh, några stycken till kanske, vi, vi kanske hamnar på sex spelare, kanske, någonting sju kanske, som spelar på en som jag tycker är en okej okay nivå för deras del. Sen är det inte, är det inte det? Nej. Du måste ju plocka ut där du kan. Ja, absolut. Nej, men det är möjligt att man haft lite övertro till en del också. Att, och det är som någon sa här, att det är ju inte säkert att för att man var bra för några år sedan att man är lika bra idag, med tanke på vad som har hänt i tiden emellan också. så att det, kommer ju, som sak, att det kommer säkert att ta lite tid. Men, man, man, man måste ju ha en kravställan, så alltså att alla gör det de ska. Och det, det, det får inte bli några lediga dagar, utan här måste man hela tiden vara påkopplad. Eh, träning, match, hela tiden. Och, och vem leder liksom, eh, uppladdningen, att, att man är redo för match? Det här laget, de ska ju inte ta stryk en enda match på hemmaplan när det är över 7000 åskådare. Uh, uh, då, då ska de ju liksom uh, kriga hem den där matchen. Men det är ju ibland så man säger ju att uh, har man inte ett... Uh, ett försvarsspel som man litar på till 100 procent, då kan det trilla in lite för mycket puckar. Eh, ibland så vill man ju vinna en match kanske med 2-1, eller 1-0 också rent av. Eh, det är Rätt skönt nästa mål när de vaknar då. Ja, precis. Så man, man åker bort och gör en bra bortamatch, som man säger, och, och snor de där poängerna. Man behöver inte bjuda upp till, till en föreställning varje gång, men däremot så ska man spela för att vinna matchen. Och då, det, Nej, det finns lite saker man... Ja, det är för många spelare som inte kommer upp i sin nivå-ragget. Ja, alldeles för många. Och... Varför blir det så? Det är den frågan som är... Ja, de namnen du har nämnt. Ja, de har varit okej. Okay. Men inte alla matcher. Absolut inte. Jag skulle säga att det är väldigt få som får överbetyg på alla matcherna. Så det finns ju så otroligt mycket att plocka. Uh, sen om det är tränare, sportchefer, lagkaptener. Någon förändring måste ju hända med gruppen. Som Tomas säger, när det är match, hemmamatch 8500. Det ska inte vara närheten av förlust. Man ska kunna blåsa igenom allt som finns. Uh, var får vi inte, varför får vi inte fram det? Uh, powerplay, 13 med de, forwards, eller med, med de spelarna, vi är på 13 plats. Vi är tolva i boxplay, återigen dåligt boxplay. Men det bara rulla på. Mm. Mm. Vi, vi är i ett uppehåll nu alltså och jag, jag kan inte tänka mig att man har kommit kom in i ett uppehåll med fem raka förluster och varit kvar. Eh, nu, nu säger jag inte att pennan ska eh, få sparken igen men någonting måste man göra så man visar dels spelarna, man visar alla fans att det, det är inte okej. Okay. Jag skulle kunna tänka mig en sån grej som att eh, man ändrar, tar bort Wikstrand som kapten, sätter in Linus Johansson som visar alla som sitter och tittar på TV och som sitter på läktaren. Det här är viktigt! Ja, nej men det är nog viktigt att visa att man bryr sig, att man tar tag i saker och ting och inte bara låter det rulla på för det går så jäkla fort alltså, det... alltså, titta på HV. i fjol trodde de att de skulle vara med och slåss om medaljerna åker ur. Det, det är så små marginaler så det vill till att vara noggrann i allt en gör. Och inte släppa något och hoppas på gudskelov. Allting som du kan påverka själv måste du ju göra. Men, men nu har de kommit till ett läge att nu, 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 nu hjälper det ju inte att skälla på killarna och kritisera dem. Alltså det, det här är ju människor med kött och blod också. De måste ju bygga dem. Bygg på det som är positivt och lyft killarna så att de liksom tycker det är roligt att komma till jobbet och eh, vara i arenan och liksom ge, ge det de har för dagen. Det, det får inte bli för mycket, liksom, eh, de säger att de inte läser tidningar och så vidare. Det är klart att de gör. Och så med sociala medier och allting idag, de blir ju påminna om det här varje dag. Det är klart, då måste man ju på något sätt koppla bort det. De kanske ska... Jag vet inte, det är svårt att, se, att, att säga hur, vad de ska göra och inte göra när man inte är insatt i hur det går till. Men, men... Ja, vi har ju själva varit i den där situationen ett antal gånger tidigare. och Hur man har lyckats vända på det där med hjälp med mentala tränare. Kanske en gästföreläsare som kan liksom pusha vad som helst. Det heter det alltså, något nytt? Det bryter mönstret? Ja, och det finns ju redskap att ta till kanske. Jag det, det, det hoppas verkligen att de, att de gör det de kan. Mm, den här Linköpingsmatchen här när Färjestad förlorar. Då börjar jag få det här första känslorna med, som med HV förra året. Och en tänker det nu. Det William Rahm satt kvar ganska länge där också. Då. Sen, sen gick det inte att vända på det. Man har ju faktiskt ett bättre lag än vad, än vad de har. Ja, men ab absolut, det har man. Och, och, men det som ni säger, man, man, de säger att man vrider på alla stenar och allting. Men vad kan jag göra? Vad ska vi göra för att Lillis ska komma tillbaka? Behöver vi jobba extra med Lillis? Eh, vad kan vi göra för att Linkan ska hitta tillbaka dit? Hur ska vi få tillbaka skridskoåkningen på Kalle, på Nisse, på Pelle? Eh, och, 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 och Jakobsson, han har ju agerat. Han plockar in en, en, en keeper. Uh, som kom in lugn och stabil men har kanske inte varit lika bra på slutet. Uh, återigen, är mycket skador, sjukdomar. Det är fem, sex man nästan varenda kväll, känns det som. Eller ofta. Westin, uh, in, ut. Men han har varit nu. Det är foten, det är knä, det är hjärnskakning. Uh, Martin är in och ut. Och då är det några till klart att de grejerna gör ju också att det blir lite oroligt och, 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 i gruppen också. Kommer de, kommer de inte? Så att jag tror att man kommer att agera på något sätt. Mm. Målvaktssidan här, du var ju inne och kände på den här. Eh, Fors kom ju in och det var ju kanske det hetaste namnet som fanns på marknaden och kommer in till matchen. Och se ser ju ut lugn och fin, oh, vad skönt tänker han det här nu, men sen blir han också lite smittad av det här negativa spelet och förluster och grejer och sen ser han och hauklarna ungefär jämna ut sen. Och nu, det, det, det är ju svårt att vara i den här miljön och, när det går emot ett ja, tag. Ja, det är det. Och man vet ju inte hur starka de är mentalt och, och vad som går fram och hur man jobbar med och så vidare. Men, men, men jag håller med dig. Han såg ju ut som en miljon i början ja. när han hoppade in. Han kom dagen innan Frölunda borta hoppa, fick hoppa in under matchen och var ju kolugn cool och agerade ja. på ett fantastiskt bra sätt. Men, men det där är en, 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 en väldigt knepig situation att hamna i och när alla är på dig hela tiden och det är bara negativt i stort sett. Det, det kan fälla den bästa också. Ja, men Du kommer ju in och känner på de andra killarna, det, oj de har förlorat mycket. Det, mm. det är inte så lätt. Nej, det är ju ingen trollkarl. Det... det smittar av sig på han också, som umgås så tätt med killarna som då plötsligt har tappat allt, allt självförtroende. Mm. Jag har ju själv varit i den situationen med med läxan. Vi gick jättedåligt, jättedåligt. Men ibland så måste du åka till macken och ibland så måste du åka och handla maten. Men jag kan säga så här att killarna åker nog jättegärna inte och handlar mat nu. Utan det, för det är tufft. Det är tufft. Det är fruktansvärt tufft att hamna i den här situationen. Och nu har vi några rutinerare som kanske tacklar det på ett sätt. och vissa unga killar som, som inte är vana vid det här. Va? Så att, det, det, det är jobbigt för gruppen och man vill ju bara att det, det ska vända här nu så fort som bara den. Men det, ja, vi känner att jag känner att det är en kanonsida på målvaktssidan men vi får inte ut det nu. Då. Backsidan, där tycker jag, där satt vi ju med tre som skulle kunna spela i 25 minuter. Jag tänker på eh, Virtanen, Wikstrand och Albert och, och kunna ha stötat till med, eh, ja, det de kunde ha Dela pristiden mellan matcherna, men mm. det är inte alls likt det heller. Nej men Man har inte hittat den kemin. Som jag sa på att jag tycker inte man har hittat någon kemi i, i backparen. Det har ändrats väldigt ofta. Och, förr hade man ju sin backkompis och man körde med han i, i ur och blev väldigt trygg. Nu vet jag att tiden har förändrats. Men det, um, sen kanske... Jag, jag, ni pratar om den här sheriffen. Vi har ju ingen sheriff i, i, i laget. Va? Och, eh, Peter har agerat eh, och snickat ihop ett, ett bra lag. Han har värvat in en kanonkeeper mm. eh, som jag tror över tid kommer bli väldigt bra. Framförallt nu under uppehållet för nu hämtar han hem sin eh, familj som kommer till Karlstad i veckan. Som kommer hjälpa honom i det här. Eh, så jag tror att Jakobsson kommer, kommer hitta en sheriff där ute. Framförallt för vårat boxplay och att vi kan städa. Så att vi inte behöver ha Wikstrand och, och Virtanen hela tiden på isen. För det, det, det sliter. Och Jesse som normalt sett, han är ju inte heller sig lik eh, på det sättet. Va? Så att kanske få bort några minuter i hans boxplay till den här sheriffen som kanske kommer. Thomas, idag? Ja. Nej, jag håller med Ragge. Det... De två som blev hyllade där som Wikstrand och, och Virtanen, de, de blandar och ger lite för mycket. Framförallt är de inne på alldeles för mycket baklängesmål och det... det går inte. Det är roligt att se Joel Nyström. Det, han har verkligen tagit kliv. Och, Ginning försöker ta sheriff-förhållandet men, ja. men, men, men... Han blandar och ger lite grann och sen så överraskas jag av att... Han kanske har 20 minuter i en match och tre 19 sen jag, ja, jag, Mm. Baksidan, det, det fattas lite där. Ja, det är lite för mycket individuella misstag om man går bort sig. Och man, som Ragge säger också, boxplay har ju inte varit bra. Det får ju inte bli så här så fort man får en utvisad. Utan det finns lite grann att jobba med. Mm. Får, baksidan då? Mm. Ja, får jag bara här? Sen ska vi också komma ihåg att Joel kommer att åka bort med junior-VM. De kommer missa en tre, fyra veckor nästan. Va? Så att, och Westin, kommer han tillbaka, är han frisk? Eh, ja, då, då är det ju tunt. Sen tycker jag Anton Berglund, när han har gjort de här minuterna, har gjort det fantastiskt bra. Mm. Eh, så det är jätteglädjande. Mm. Men, eh, ja, lite... Eh, någon ful rackare då. Men det, det är det, det. nästan så. En, en vill ha in Westin, för en vet vad en får av För en vet inte riktigt vad en får av de andra för tillfället. Men, vi är bokslut på backarna där, så forwards Thomas? Vad säger du där? Nej, men det är ju alltså i sina bästa stunder så spelar de ju en fantastisk hockey, men, men... Det är för sällan. Och sen väntar vi ju på några stycken naturligtvis. Det är ju, det är ju Linus Nygård och Viksten som har motsvarat förväntningarna. Och, och, men det, är, det kanske finns lite mer att ta ut av dem också men, men det är ju fler som måste snäppa upp. Så enkelt är det ju. Mm, dåligt med istid på, på Lindqvist, Nilsson, där Markus Nilsson, Lindqvist. Ska man våga att spela igång de här? Eller? Jag tror att du är tvungen att, att, att spela igång dem. Linkan han var ju faktiskt långtidsskadad. Man måste ge honom den tiden att ja. han måste spela sig i form. Mm. Lilly som vi, vi tog han på försäsongen. Han skjuter, han skjuter. Mm. Ja, nu, nu är det liksom, Är det samma spelare mängden, som, som, är, som inte lyckats tyvärr med någonting. Flippmackorna då tar rätt skaft eller... Det felpasset Så vi inte komma tidigare. Och, klart han har också tappat självförtroendet och jag tror att det är jätteviktigt att man nu... nu kommer tillbaka till det, att man hittar en trygghet i, i, i gruppen, i formationer. Man har rätt att göra en dålig match. Tryggheten tror jag är jätteviktig och framför allt nu, nu. Nu måste vi mata gruppen med bara positiva saker som över tid gör att vi vänder den här trenden. Vi kommer fortfarande givetvis förlora matcher. Kanske många mer matcher än vad vi har gjort hittills. Men det är långt kvar tills medaljerna ska delas ut. Och jag, jag tror att det finns där att vara med och leka i, i toppen, men eh, fram till nu så har vi inte varit tillräckligt bra. och Då är en del det ju powerplay och där har vi inte lyckats. Det är ju, jag menar Ligger vi 13 med det, med det så det är det inte bra nog. Nej, det blir ju ett väldigt tryck också på, på spelare och ledare när det är på det här viset. Ja, visst blir det det. Hur ska man... Ja. Nej, men jag tror att man måste ju... Nu har de ju haft möte och jag vet inte vad de kommer fram till på mötena. Men det, man måste ju ha en dialog hela tiden. Men sen är det ju också viktigt att en träna på rätt saker och att den utnyttjar tiden emellan matcherna till att uh, träna på det som inte har varit bra och man förbereder sig ordentligt till nästa uppgift och sådär. Uh, ja, det, men det är svårt att uttala sig när man inte vet hur de, uh, vad de gör. men, men uh, Helt klart det är ju att man måste ju bygga killarna också. Alltså, det, det, det får inte bli så mycket negativt, så att de inte tycker det är roligt att gå till jobbet, utan... Eh, eh, jag tror man måste... Kanske bygga lite mer på det. Så det finns ju lite grann som har varit bra och... I, I matcherna ibland så blixtrar det till lite grann, men lyft där då lite grann och sådär. Ja, det, det... är svårt. 10 matcher tills vi får se vilka som får ur... Vi... Julklapparna också, vad tänker du runt det? Nu tar vi det en gång till, tio matcher till julklapparna. Ja, Tills ja, ja. Får vi får se vem som får julklapparna. Ja, um... Det är tio omgångar fram till juluppehållet. Ja, om det är tio omgångar kvar. Det uh, kommer bli oerhört viktigt. Uh, men... Um... Man har inte haft superflyt heller i matcherna, tycker jag inte. Jag menar vissa matcher, Frölunda hemma, man är totalt överlägsna första perioden, 0-2. Oskarshamn hemma, överlägsna. Så det är ju egentligen bara några matcher här. Om man kunnat varit lite effektiva i de matcherna, så har man inte varit i den situationen. För då har man haft 9-10 poäng till. Mm. Och Det är ju det som gör det lite ont också. Varför ska man behöva släppa det här istället för, nu vet vi ettan, tvåan, trean, så stänger vi i butiken. Så kommer 01 och så kommer 02 och så kommer det här osäkra igen och det smyger sig på saker. Det vill, vill, vi vill ha bort det här, alltså. mm, så. det? är ju lite grann så. Så fort de hamnar i underläge också så blir man ju väldigt orolig. Man ser ju inte det där att den, de går ut och vänder det. Så där att man, det är ingen fara utan direkt så blir man ju orolig. Mm. Men eh, vi, vi tror på det här ändå framöver, eh, eller vad säger ni grabbar? Ja, men en, en sån grupp med så mycket bra hockeyspelare, det vore väl attan om vi inte ska vända på det här. Ja, nej, det är bara att hålla med. Det, men det görs inte av sig självt. Utan det... Thomas Rundqvist, eh, Roger A Johansson, stort tack för att ni tog er tid här. Och till er andra, ni det väl eh, glimt eh, TV och glimt sport på Sappa, Telia, och Tele2 tidigare kom hem. Ni följer oss på Facebook, Instagram och ja, sociala medier och så. Och, eh, vi håller alla tummar här för att Färjestad vänder på det här så man, eh, det känns lite godare i magen då. Ha ja, det är bra! Mm. Glimt Sports Hockey presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racketcenter i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad.